Vadå? En kvinna och hennes nyfödda dotter rapporterades under eftermiddagen försvunnen. Enligt uppgifter från polisen. Ännu är det oklart vad som har hänt, men man har inte hittat några spår efter kvinnan eller hennes dotter och polisen söker nu med hjälp av hundar. En förundersökning om försvinnandet har öppnats. Ännu har inga spår hittats. Det har nu gått 11 dagar i sökandet efter den kvinna och nyfödda dotter som försvann under en promenad. Polisen vädjar nu till allmänheten om hjälp och har därför valt att släppa namn och en beskrivning på det försvunna. Ulrika Jonsson hade på sig en vintagejacka och jeans med kängor samtidigt som hennes nyfödda dotter ska ha legat i en mörk barnvagn. I sökandet har man nu även fått förstärkning från frivilligorganisationer. Polisen har under eftermiddagen fått in ett samtal där man hittat en kvinna avliden i ett skogsbry vid en vändplats. Vem det är man har hittat vet man ännu inte och polisen har inga kommentarer om vad som kan ha skett. Det är nu bekräftat att den avlidna kvinnan som man hittat tidigare under dagen är Ulrika Jonsson. Polisen är väldigt förtegen kring detaljer om vad som kan ha skett. Vad gäller hennes dotter Alice så har man varken hittat henne eller barnvagnen och sökandet efter henne kommer att fortsätta. Mitt namn är Linn Söderqvist. Prisbelönt frilansjournalist som aldrig backat från sanningen. Jag har under mina år inom nyhetsjournalistik rapporterat om de groteska Backamorden och jag var först på plats efter rånet på Norrmalm. Ingenting har någonsin hindrat mig från att fullfölja min plikt som journalist. Det ni kommer bevittna i den här dokumentären är det svåraste jag själv tvingats acceptera. Den obskyra sanningen som började med en död kvinna och hennes försvunna barn. Jag hade precis avslutat en ingående story om de nya våldtäktslagarna. Ja, det var någonstans vid den tiden som frilansfotografen Olle Hörnqvist ringde. Jag kände honom knappt. Jag visste vem han var förstås, men vi hade aldrig jobbat ihop eller så. Men han erbjöd mig en story som kändes för bra för att stå över. Jag ville bara börja gräva och ta reda på sanningen. Jag satt på café med Ola och han var ju märkbart uppspelt. Ja, jag förstod att det var någonting han ville ha sagt eftersom att vi aldrig satt på café i stan, han och jag. Så efter en stund av dösnack så frågade han om den här kvinnan. Om den döda kvinnan och hennes försvunna bebis.
om jag hade hört om det. Och det är väl klart att jag visste det. Nyheterna pratade ju väldigt mycket om det. Allt från polisens skitiga arbete till tillståndet de hade hittat henne i. Ja. Till en början så trodde jag faktiskt att det bara var jag och Ola som skulle vara ansvariga för projektet. Men allt eftersom dagen gick så fick jag reda på mer och mer. Och han hade tydligen blivit anställd av medieföretaget VP. Vilket drog in fler personer. Och till en början var jag faktiskt förvånad över hur många som var intresserade. Eftersom att betalningen var så jävla piss. 3 dagars ersättning för 2 fotografer skulle täcka 4 personers arbete. Men det ljusnade ju till efter ett tag när jag fick reda på vilka de andra var som skulle vara med. Jocke hade jag ju arbetat med tidigare. Och Celine, såklart. Hon kan ju lukta sig fram till en riktigt bra story. Det är sån hon är. Informationen jag, och troligtvis de andra också, fick från Ola var blygsam. Ja, jag är van vid att göra det mesta research själv när jag arbetar, men i det här fallet så var det Ola som satt inne på det mesta. Jag tyckte det kändes som en bra chans att ta mig in i tv-branschen, så ja, jag släppte tyglarna och lät Ola styra. Det var en bra story. Kompetenta kollegor och Ola kändes noga. Precis som jag så var han alltid väldigt angelägen om att spela in alla telefonsamtal vi tog i arbetet. Är det så många? Ja, tyvärr. Det stämmer. Okej, men vad är det ni vill att jag ska göra där? Vi behöver 2 kameror. Du hittar själv en till fotograf som du gör arbetet med. Vi vill att en av er håller en stabil bild över området och vart ni passerar. Den andra riktar in sig på detaljer som kan ha nyhetsvärde. Jag förstår inte riktigt poängen med det hela. Vad är det ni vill hitta? Vad är det som ska filmas där i skogen? Vi vet att det finns mer att berätta än vad polisen är villig att uttala sig om. En kvinna som är ute och går med barnvagn i trakter hon känner till råkar inte irra ut sig i skogen för att hittas 12 dagar senare. Under alla mina år som sköterska har jag aldrig sett något liknande. Och då har jag ändå sett allt från människor som är fullständigt uppätna av cancer inombords till pojkar som har fått all hud bortbränd av kokande asfalt. Men skadorna den här kvinnan ådragit sig, de var omänskliga. Jag arbetade ju den kvällen och på akuten så fick vi ju veta att hon var vid liv. Så vi förberedde för att ta emot en patient. Ja, med de åkommorna som brukar förekomma i sådana här fall då. Men det här, det var ju värre än vad vi någonsin kunnat föreställa oss. Hennes hy var uttorkad och död. Naglarna hade lossnat från resten av kroppen. Och tänderna spottade hon ut varje gång hon rörde på munnen. Hennes skrik var nog det värsta utav allt. Det var som om det kom direkt från helvetet. Hon var nog det närmaste man kan komma en levande död. Åtminstone i den här världen. Ingen vet egentligen vad som hände där ute. Förutom att kvinnan är död och att hennes nyfödda dotter aldrig återfanns. Alltså, med all respekt, jag tror tyvärr ni får hitta någon annan till det här. Jag känner att det är Vi alldeles... erbjuder givetvis en rekorderlig ersättning för arbetet. Ja, jag förstod ju varför Ola tog på sig arbetet. Han behövde ju pengarna, självklart.
Men för mig var det ju mer en självklarhet när han frågade mig om jag ville vara med. Jag tvekade inte en sekund. Han var väldigt härlig att arbeta med och rolig att umgås med och så. Ja. Ja. Självklart så berättade jag aldrig för honom hur obehagligt jag egentligen tyckte att hela berättelsen var, projektet och så. Men egentligen tror jag att vi alla hade någon slags intresse på vad som hade hänt. Så att när han väl hade sitt team så var det bara att köra igång. Och i mitten av november så träffades vi alla i Lins lägenhet för att gå över projektet. Sådär ja. Hela gänget samlat. Joakim, lätta ditt hjärta. Vad borde du ha gjort annorlunda i livet? Mindre film och sen fler barn. Eller var det tvärtom? Och sen också att inte lära känna dig. Aj. Linn, kommer vi att hitta något försvunnet barn där i skogen? Vi kan ju ta en av mina barn. Med det här teamet så kommer vi säkert hitta guld. Så ska det låta. Jasmin. En slängkyss redan nu. Undrar vad som då händer när vi delar tält i natt. Nej Ola, det blir du som får ligga och kramas. Jag tror frugan skulle se mig låg med en annan rutta i ett tält. Hon skulle ju avrätta mig. Ni kan titta på de här. Okej, som ni ser så har den nu avlidne kvinnan rört sig från punkt A till punkt B under 12 dagars tid. Punkt A är alltså platsen där hon försvann och punkt B är platsen där de hittade henne. Vi kommer röra oss i motsatt riktning så vi börjar här och rör oss hit. Går vi i hyfsat normal takt så kommer vi behöva sova i skogen 2 nätter. Mat och logi i form av nudlar och tält står jag för. Sponsrat av VIP. Perfekt. Har ni koll på att allt fungerar, extra batterier och så? Kamera 2, check. Kommer det? Check. Ja, jag ska bara kolla på hela utrustningen och se så att allt är under kontroll. Annars är det... Jocke, har du koll på ljudutrustningen? Det är lugnt, jag har koll. Alltså... Du vet ju att du har haft dina grejer där i hörnet hela kvällen. Är du säker på att du inte vill gå in och kika och se om du har glömt något? Jag har alltid koll på mina saker, det vet ni. Jag kan försäkra er, det är lugnt. Okej. Vad jag däremot undrar är, vad gör de där live-ryggsäckarna där? Du sa aldrig att det skulle sändas live. Jag tyckte väl att jag kände igen dem alltså. Jag tänkte inte vara en stor grej. Vi ska sända live till fjärrservern från platsen. Sen kommer vi också spela in på minneskort. Alltså det är lugnt. Jag hade fått ganska mycket information om var vi skulle börja och sådär så att jag visade dem kartan och vi gick igenom lite vad som skulle hända. Kändes som ett vanligt jobb. Vi var ganska exalterade på tåget upp. Pratade, sov, allt var som vanligt. Sen när vi kom upp så blev vi hämtade på stationen av Therese. Vilket ställe. Det var helt övergivet. Ja, det var inte den mest överbefolkade Nej, stan i historien. Ghost Town. ta mig tillbaka till Stockholm, snälla. Helvete. Vad fan är hon som skulle hämta oss då? Ingen aning. Vet du? Ja, vi går upp och kollar här. Det finns en trapp där borta. Ja. Fan, Ola, hur fel ställe du tagit oss till? Här, vi ska fylla den här stan med party, vet du. Det är på sådana här ställen det alltid händer någonting. Akta sig, tror jag. Oj.
det är fan kallare norrut. Måste vara. Hej. Trevligt. Jasmin. Tjena Therese. Jonas. Ja men ställ in grejerna så. Om du får plats med dem. Det är lite mycket här. Får ta den här bilen kanske? Eller? Inte. Ja, får jag ta den i knät eller? Ja, jag tror det blir så. Oj. Oj då. Nej, det är ingen fara. Det är lite mycket prylar här. Med en ryggsäck som ska in eller? Ja. Annars kanske ni kan ta det bakstärka då. Jag kan ta något i knät om det är så. Hela vägen från Stockholm alltså. Vad är det ni ska spela in då? Vi ska undersöka de här mystiska dubbelförsvinnandena. Ja, nej men det... Jag tycker det är bra det. Det är bra att nyheterna tar tag i det. Det var ju mycket prat om det. Det försvann ju som ganska fort från tidningarna ändå. Ja, nej jag håller med. Vi tror ju att det finns en större story här. Den här lilla flickan är ju som vi vet fortfarande försvunnen. Jag kan inte ens förstå känslan. Stackars Mikael. Känner du familjen? Känner och känner. Alla känner väl alla till viss del här uppe. Tror du att det skulle vara okej om vi ställde lite frågor till honom? Jag tycker han har haft det nog besvärligt som det är. Jag tycker vi låter bli det. Alltså han var ute i tidningar flera gånger och vädjade till andra om hjälp med att hitta dottern. Tror ni inte vi skulle kunna fråga i alla fall? Alltså det måste jag missa det då. Så det kan ju vara värt ett försök. Hallå? Hej, Mikael. Jag heter Linn Söderqvist. Jag är journalist. Jag ringer angående försvinnandet av din sambo och er dotter. Jag skulle vilja ställa några frågor. Jaså? Nu passar det. Nu när allt är för sent. Vad fan ska det hjälpa? Jag vet att du och din familj inte har fått den hjälpen ni förtjänar av varken media eller polis. Men jag ringer för att vi verkligen vill hitta sanningen bakom det här försvinnandet och hjälpa dig att få ett avslut. Mikael, om alla hade gjort sitt jobb så hade det här kanske slutat annorlunda. Vi vill ställa de ansvariga till svars för det här. Vi kan inte göra det utan din hjälp. Okej, kom förbi så hjälper jag er så gott jag kan. Jättebra. Tack så jättemycket. Hej. Perfekt. Fick du med det där? Snyggt. Vi drar på en gång då. Då kör vi. Yes. Ja, hur länge ska ni bli här nu då? Det beror väl lite på. Tills Jocke är bekväm i skogen. Ja, då kanske det blir ett bra tag då. Innan ni får fara hem. Ja, men jag kommer ju att hämta upp er sen då när ni, när ni vill. Ja, vad Hur länge hade ni tänkt att vara ute nu då? Alltså vi är väl ute ett par dagar. Ja. 2 dagar 2 planerar. dagar? 2 nätter i alla fall. Ja. Jo, men det är inga problem. Då hämtar jag upp er. Och vi bestämmer tid och plats och då ordnar jag det. Och vi kan väl ringa dig om det skulle vara. Ja, gud ja. Men det är klart, det kan ju vara lite knixigt med mottagningen på vissa ställen, men Ja, men vi det är nog ingen fara. hoppas kunna Jättesnällt. lösa det. Var det folk där ute också, eller? Trakterna där? Nej, gud nej. Det är vildmark så långt ögat kan se. Och du själv trivs med det eller? Ja, jag skulle aldrig kunna bo i någon stad. Han bor ju här framme, Mikael. Sitter ju till och med utanför. Tack så mycket.
beklagar verkligen. Men jag lovar att du ska få den rättvisa du förtjänar. Jag vill bara ställa några frågor för att få en rätt sida på exakt vad som kan ha hänt. Då tar vi det här på plats. Kamera 1 rullar. Kamera 2 rullar. Ljud går. Okej. Skulle du kunna säga ditt för- och efternamn och bokstavera det in i kameran? Mikael Lund. MICHAELLUND. Tack. Mikael, du var förlovad med Ulrika Jonsson, den kvinna som försvann spårlöst den 28 oktober och hittades avliden 12 dagar senare. Er gemensamma dotter är fortfarande försvunnen. Berätta, vad var det som hände? Hon var mammaledig, så hon var hemma. Hon tog alltid samma promenad, men den här gången kom hon inte hem. Jag ringde polisen samma kväll och jag hade ringt henne flera gånger under dagen, men hon svarade inte. Hon svarade ju alltid i telefon. Man blir orolig rätt fort. Och jag var ute hela natten med bil och letade. Och innan jag visste ordet av var det ljust igen. Fick du någon hjälp överhuvudtaget? Ja, dagen efter var vi hur många som helst som letade efter henne efter att hon hade försvunnit. Polisen var ute och sökte och på sociala medier delas bilder på henne och Alice. Och Alice är alltså er dotter? Ja, precis. Hur fan kunde det här hända? Efter bara några dagar var jag ensam. Alla hade övergett mig. Vi hade inte ens letat igenom hela skogen. Men inte fan gav jag mig. Jag hämtade Zorro, hunden alltså. Och vi var ute flera dagar och nätter och spårade, men den hittade inte något spår förrän ungefär en vecka senare. Och från ingenstans fick hunden vittring och den slet sig. Jag var inte beredd, så jag tappade greppet. Och jag sprang efter, men han kom inte heller tillbaka. Och nu är det bara jag. Jag är ledsen, jag måste fixa nu. Det är en nödsituation, men jag kommer tillbaka och hämtar er om 2 dagar, precis som jag sagt. Vänta nu. Hallå? Kan stanna med Ursäkta? Hallå? Hallå? Men, Vad gör du? alltså vad fan var det där? Hon skulle ju ta oss till platsen. Jag ringer henne. Kolla min mobil, Ola. Uh, 5372. Okej. Hallå? Jag kan ta er till platsen där de hittade henne. Sorry för det där, Mikael. Vi har ingen aning varför hon gjorde så här. Men hon var ju snäll som körde ut oss så långt hon kunde. Och på henne lät som att det var något akut, så respektera att hon började åka iväg. Ja, men hela reportaget hade kunnat bli fördröjt på grund av henne. Ja, men det blev ju inte så, eller hur? Och hon kommer ju hämta oss trots allt. Men hur kan du vara säker på det då? Hon har ju skickat en screenshot på platsen de ska hämta upp oss om 2 dagar. Så hon kommer komma och hämta oss. Ja, vi får väl se det. Det var här de hittade henne. Linn, vänta ett tag. Vad gör du? Vad menar du? Alltså vi ska inte fjärrsamla nu. Vi tar live senare. Kör. Vi befinner oss nu på platsen där den 32-åriga kvinnan... Vems telefon är det där?
Fortsätt rulla, jag måste ta det. Hallå? Vem var det? Ja, vi tar det sen. Ja, vi rullar. Det var här hon låg. De berättade för mig att hon var vid liv. Förlåt, vad menar du med att de berättade det för dig? Ja, jag fick aldrig se henne. Jag hann aldrig se henne igen. Och de kremerade hennes kropp utan min vetskap. Det visste ni inte, eller hur? Hur fan kommer det sig att ni aldrig skrev någonting om det? Jag hoppas verkligen att det ni gör kommer att öppna polisutredningen igen. Oroa dig inte, Mikael. Jag lovar att vi ska lyfta fram sanningen. Ja, hur många dagar sa de att hon hade varit ute? Ja, det var Här? nästan 2 veckor tror jag. Vad sa du? 2 veckor var de var. Men hur kunde de hitta henne vid liv då? Alltså en människa klarar sig ju i 30 dagar utan mat. Så att... Ja men kom igen, det är ju minusgrader här varje dag. Varje kväll speciellt. Hon hade ju frusit ihjäl, eller hur? Men det var ingen som skrev om det, eller? Vad menar du? Ja, jag tänkte det blir fel att utelämna att hon var vid liv när de hittade henne. Ja, det är jävligt skumt. Men varför skulle nyheterna göra så för? Jag står nu på platsen där 32-åriga Ulrika Jonsson hittades. Här, vid sidan av vägen, låg hon. Och vi kan nu berätta att hon var vid liv när man fann henne. Något som media tidigare valt att inte berätta. Utan kläder och utan både barn och barnvagn hittades hon. Här ute, mitt i ingenstans. Men hur hamnade hon här? Vart har hennes unga dotter tagit i vägen och hur mötte hon detta grymma öde? Jag och mitt dokumentärteam kommer att ge oss in i skogen för att ta reda på vad som hände Ulrika Jonsson under hennes sista dagar i livet. Borde ha anat något redan där kanske, men vi gjorde oss i ordning för att söka oss igenom platsen och tanken var att vi skulle gå från där hon hittades tillbaka till platsen där hon försvann, där hon sist hade setts vid. Vi tänkte att vi kanske kunde hitta några spår på vägen eller vi ville ju hitta Alice, hennes dotter. Ja, så vi gav oss in i skogen. Det var kallt. Men vi var ändå taggade. Vi tänkte att vi kunde göra någon skillnad. Jasmin, är livesändningen igång? Vad sa du? Är livesändningen igång? Jaha, nej. Skulle jag göra det nu eller? Ja, nu är vi i skogen. Ja. Nu vi ska sända. Okej, yes. Ska vi se. Ja, det rullar nu. Ja, bra. Du, har du förresten slagit upp tält någon gång i livet? Jag? Ja. Nej, aldrig. Har du? Fan heller. Linn! Säg att du är tältexpert. Nej, alltså jag kan väl grunderna. Ja, var du inte bättre än mig? Du? Va? Ja, alltså jag slår upp leksakstält åt barnen varje sommar på bakgården. Ja, det skulle vara det då. Vänta ett tag. Alltså, går vi ens åt rätt håll? Vem har kompassen? Jag har den. Alltså vi är på väg mot stället där de...
Vad sa du nu? Ja, men du snackade om en kompass och att vi var på väg någonstans. Ja, kompassen. Vi är på väg mot stället där hon försvann. Alltså det där ljudet går rakt in alltså. Kan du bara stänga av telefonen eller bara sätta den på ljudlös? Men kom igen, vi samlar in alla telefoner och stänger av dem. Så lägger vi dem i ljudväskan. Får jag den? Ja, sådär. Kan någon bara ta batteriet då? Ja, jag kan ta det. Ja, min är ändå död så att... Jaha, du ska ha. Så, ja. Är den på ljudlös eller? Ja, jag gav den till. Jasmin? Får jag ett leende? Men vad var det vi förväntades hitta ute egentligen? Vi måste leta igenom skogen för att mörkret skulle vi inte hade letat igenom. Vi måste behöva hitta spår som tyder på att hon har gått igenom skogen överhuvudtaget. Men alltså barnvagnen, hennes kläder och hennes barn som vi på något sätt hittar ut eller? Ja. Alltså eller någon typ av spår för att hon har rört sig igenom. Så vi börjar gå ungefär. Alltså helt ärligt, jag är så jävla less på det här. Vi har på riktigt vandrat runt i typ 4 timmar och inte hittat någonting. Ja, fan. Det här var inte den bästa sightseeing jag har varit på. Men snart är jag i alla fall hemma med en fet lön. Vadå fet lön? Det här är ju fan sämst betalt. Det är sant, jag håller med. Men det så gör inte haft pengarna. Exakt. Det är ett barn som har försvunnit. Det är okej, jag fattar det, men alltså, jag är så jävla less. Vad är det där? Kolla. Det är något gammalt tecken. Det ser ut som från stenåldern typ. Är det en grottmålning eller någonting? Nej men det ser jävligt bekant ut. Alltså jag tror jag har sett det där förut men jag vet inte var. Ja, grottmålning. De finns lite överallt. Eller hur, Jocke? Jocke. Den nu då. Där. Joakim! Jocke! Joakim! Vad gör du på? Jag tyckte jag hörde någonting. Kolla på det. Vad är det här för något? Tycker inte du det ser bekant ut, eller? Det där är bara någon gammal symbol. Ska vi gå vidare så vi kan slå läger? Jo men det gör vi.
Men kan inte du filma ordentligt bara så vi hör det där? Ja. Har du det? Det har det. Okej, men vi går vidare då. Hur är läget tycker jag? Du ser stressad ut. Jag bara hörde någonting men jag bara gå vidare. Vad är det du säger, Ola? Vad gör du, Ola? Varför lägger du upp kameran nu? Ska inte vi gå och lägga oss snart, eller? De vill ha livesändning dygnet runt. Okej, men varför vill de ha en livesändning av dig och Jocke när ni ligger och kramas i natt? Ja, det kan man fråga sig. Nej, jag vet inte. Jag frågade inte och ärligt talat så bryr jag mig inte. Men på fullaste allvar. Tycker inte att hela den här situationen känns jävligt konstig? Jo, det är väl klart det känns konstigt. Men alltså, historier om försvinnanden kan ju kännas lite konstiga. Särskilt när man sitter på så lite information som vi gör. Men det borde vara någon som har sökt igenom skogen. Ja, men... Ja, vadå, de kanske inte gjorde det för att barnvagnen var försvunnen också. Den hade ju aldrig kommit in i skogen. Eller, ja, vem vet, de kanske hittade spår som ledde ut ur skogen. Jag vet inte, det kan vara vad som helst. Men Mikael då, han var ju jätteivrig på att springa runt här och leta hela natten. Mm. Och vad gör vi här egentligen? Vi har ju blivit anställda till att leta igenom trakten, eller hur? Mikael, han var ute i skogen för att polisen inte sökte igenom det. Det stämmer. Men kom igen, någon borde ju sökt igenom det här stället. Ja, men det är ju som Linn säger också. Alltså, spåren kanske ledde dem någon annanstans eller så. Men de andra som har försvunnit här då? Vad letar de då? Att ingen har tänkt på att leta igenom skogen. Men vänta, vad menar du med att det har funnits andra försvinnanden? 5 personer på 7 år har försvunnit i det här området. Och nu är den här kvinnan med hennes barn också. Det är ju grymt många ju. Vänta. Menar du att det är andra som har försvunnit här? Jag visste inte ni det. Men va? Alltså, vi kan inte veta att de har försvunnit precis här. Har inte du berättat det? Vad fan? Alltså, vi är här för att göra ett jobb för VP bara. Men alltså seriöst, Ola. När hade du tänkt berätta det för oss? Jag tänkte inte att det var viktigt för... Men vad då inte jobb. viktigt? Har de här försvinnandena någon koppling till varandra överhuvudtaget? Nej, det är klart de inte har det. 5 personer på 7 år, det är väl knappast sammanträffande? Alltså, Ola, är det något mer du har undanhållit, eller? Kom igen, nej. Jocke, ge mig Olas telefon. Vad ska du med den till? Jag ska kolla vem det var som ringde tidigare. Det var arbetsgivaren. Jaha, och vad fan ville de? De ville kolla att vi skulle sätta på livesändningen. Varför vi inte hade satt på den tidigare. Ja, fast det var ju efter att jag började livesända som de ringde. Ja. Ola. Okej. De ville veta varför vi var fler än 2. De ville veta vilka ni var. Vad i helvete, har du inte sagt att jag och Jasmin skulle vara med? Det var det och Jocke de inte visste vilka ni var. Ja, där ser man. Var det någonting mer du har berättat eller? Nej men fan, nu tycker jag att vi ringer VP på en gång och lägger alla kort på bordet. Mm. Du har 19 missade samtal från ett hemligt nummer. Det är någon som har försökt ringa dig 19 gånger. Menar du att arbetsgivaren skulle tycka att det var så konstigt att vi var 2 fler i skogen? Helt seriöst, jag har ingen aning varför de har ringt så många gånger. Jag svär. Men då tycker jag att vi tar reda på det på en gång. Vi ringer dem och ser vad det är som gäller. Mm. Ställ i ordning grejerna. Jag vill ha med dem. Är allt klart? Kamera 1 rullar. Kamera 2, check. Ljud går. Har du sparat deras nummer i telefonen eller? Ja, ligger sist. Under VP. Hittar du eller? Vad gör du?
Helvete var det för något? Vadå? Hörde inte ni? Hörde vad då? Ja, men ni måste ju ha hört det. Vadå? Jag har aldrig hört någonting liknande. Hört vad då? Kan du beskriva ljudet lätt? Vänta. Där har vi det igen, där har vi ljudet igen. Ola, lyssna på det här. Nej, alltså det räcker nu Jocke. Vad är det som händer nu? Vänster. Men, kan jag få höra nu? Vänta. Du hör också, eller hur? Vad hör du? Det försvann där borta. Ja, vad fan var det där? Det måste ha varit ett djur. Det kan ha varit en räv. Rävar kan låta grymt. Men är du säker på det? Ola? Vad skulle det annars vara? Ja, men tänk om det är på väg hit då eller något? Nej, men det behöver du inte oroa för. Nej, alltså, jag tror inte det. Men vi är öppen ändå, vi är 4 personer. Jag tror inte något djur skulle våga närma sig. Tror du verkligen att det var ett djur som lät sådär? Jag hör ju inte. Ja, det var ingen människa i alla fall. Ja, men du tror väl inte att det var ett djur som lät? Ja, vänta. Lugn. Vi gör så här. Vi kan ändå inte se någonting, eller hur? Är det någon som ser något? Vi går och lägger oss, sover och så vaknar vi imorgon och går vidare. Men inte bara och då undersöker vi. Inte bara bättre om vi tar det på vad det Men som okej, låter, men vi alltså lägger oss. Ola sa ju att ljudet var borta så att... Så Jocke, jag håller med Ola. Men, vi ser ingenting och vi skrämmer bara upp varandra om vi står kvar här. Ja, det gör vi. Ja, men det gör vi. Okej. Vi går och lägger oss. Jag lägger tillbaka telefonen i ljudväskan. Okej. Jag ska bara ställa tillbaka kameran. Ja, vi har överlevt natten, men knappt faktiskt. De jävla sovsäckarna är så jävla tunna så att man är egentligen mer is än människa. Men det finns ju bara ett sätt att bli varm igen. Linn! Ola! Vad är det? Skynda er! Vad är det som händer? Jocke! Vakna, kom! Vad är det? Ta med kameran och kom hit. Vad fan är det som händer? Kom här, ser du? Här. De här var inte här igår. Men hur vet du det? Det var ju mörkt när vi kom igår. Ja, fast det är... Kolla, det är ju samma symbol som var på stenen igår. Exakt samma symbol, kolla. Och då ser du att den där inte var här igår. Nej, jag vet inte, men alltså... Du skojar va? Jocke! Säg att du skämtar. Jocke! Här, tar den här. Ah. Jocke, kom och kolla! Men vadå, är inte Jocke med? Han var inte där när jag vaknade. Va? Vadå inte där? Jag svär, han var inte där
när jag sprang ut i tältet nu. Ja, men vad fan. Jocke! Utrustningen är borta också. Joakim! Vadå, allting? Jocke! Jocke! Kanske pissar någonting. Jocke! Joakim! Jocke! Men han svarar ju inte när vi ropar på honom, så att, vad fan. Men vi får ringa honom istället. Ola, hämtar din telefon. Okej. Nej, men vad fan. Telefonen var ju i ljudväskan. Är ljudväskan också borta? Ja! Allt är borta. Kolla ordentligt. Förutom hans skor och ytterkläder. Är de kvar? Men, fan. Det är skitkallt då. Jocke! Fan, men den där kameran då? Just det. Den har ju filmat hela natten ju. Kolla där så får vi se. Hur länge sedan var det här? Ja, det är runt 4 timmar sedan. Fan. Det ser ju ut som man har hört någonting. Tror du inte det är samma grej som man hörde igår? Men jag själv. Vad fan frysa ihjäl? Okej, det spelar ingen roll. Vi måste hitta honom nu. Vi vet vilken riktning han gick. Vi går på en gång. Kom då, samla upp grejerna. Jocke! Jocke! Ja, för nu måste vi stanna. Vi kommer aldrig hitta tillbaka om vi bara går omkring på måfå så här. Alltså vi måste hitta Jocke. Men då får vi gå tillbaka och hämta karta och kompass. Vi kommer gå vilse om vi fortsätter. Men vi har inte tid med det. Han kan ju ligga skadad någonstans. Men vad föreslår du att vi gör då? Det finns inga spår vilket håll han har gått. Alltså hur fan ska vi hitta honom? Inte fan vet jag. Jag är ingen jävla hund. Jag kan inte lukta mig fram till honom. Joakim! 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 Okej, ja men ta det lugnt nu Ola, seriöst. Joakim! Ta det lugnt. Vad fan är han? Vi får gå tillbaka till tältplatsen, okej? Vart? Han är här. Men gud. Men jag tror väl inte att det är... Fan. Vänta, hur fan hamnade den där uppe egentligen? Hörrni, vi måste gå tillbaka nu. Vi måste ut ur skogen. Men vi vet vilket håll vi kommer ifrån. Vi måste ut. Vi måste härifrån nu. Men kom då, Ola! Så jag tycker att vi drar på en gång att vi sticker härifrån. Så jag såg någon typ av bebyggelse på kartan förut. Skynda I kartan? Ja. Vadå för något? Alltså jag vet inte vad det var. Men... Okej, men tror du att vi kommer hinna dit alltså, innan det blir mörkt? Det är ju... Jag vet inte. Så. Vart då? Det var här någonstans. Men... Här. Här är det. Seriöst, Linn, det är ju mitt i skogen. Ja, men... Men Jocke då? Ja, men alltså man ser tydligt att det är ett större byggnadskomplex. Vi måste kunna ringa polisen därifrån.
Jocke då? Okej, ja, Vi kan inte bara lämna honom ute. Nej, men åtminstone om vi hittar någonstans och ringa så kan vi... Det kanske är för sent om vi kommer dit. Men kolla, vi är här. Alltså om vi drar hit så kan vi ringa därifrån. Men hinner vi dit? Han kan vara där ute och frysa ihjäl just nu. Men jag vet inte. Ja, men om vi i alla fall tar oss dit så kommer vi i alla fall kunna ropa på hjälp. För vi måste ju ropa på hjälp först för att hitta honom, eller hur? Det är skitlångt bort så vi måste skynda oss. Vi måste skynda oss dit nu. Vi måste packa upp alla grejer. Skit i allt. Vi går. Ja, men jag ska ta en väska. Vi tar bara allt som behövs och skiter i resten. Kom nu in. Har du koll på vart det är någonstans? Jag kan ta ut kompassen och kika snart. Men Linn, vet du vart vi är på väg ens? Kom då! Hur långt är det kvar? Jag vet inte, okej? Ja, men om du inte vet hur långt det är, vad fan? Alltså, det känns ju verkligen som att vi bara går runt i cirklar. Rakt upp, okej? Så. Alltså, det här känns inte okej. Alltså, samma sak kanske händer oss som händer Jocke. Har ni tänkt på det? Ja, vad är alternativet? Häng med nu. Lägg på ett kol. Jag kommer ju bara frysa ihjäl här. Det kommer bli mörkt snart. Hallå? Det är ingen som lyssnar på vad jag säger någon gång. Kom igen nu, guys. Fan, han bara drar. Ola! Kom nu då. Vi är in där. Här? Men Ola, vänta på oss. Du kan inte bara dra själv. Rätt rädd, men jag vill bara göra en story. Ja, så vi började leta oss igenom skogen och vi gick. Och så när vi kom fram till vad jag trodde skulle vara den här byggnaden där vi kunde hitta hjälp så... Men, va? Men alltså jag vet, det såg inte ut så här på... Oh my God. Okej, och Det såg inte ut så här på kartan, okej? Men vad då på kartan? Vet du vad? Skit i den där jävla kartan. Okej? Finns det en väg i närheten? Jag vet inte. Oh my God, vet Vi går du? ner Du och vet kollar. ingenting, Linn. Ja, men vad fan, vart är den närmsta vägen egentligen? Hur långt är det till den? Jag vet inte, men alltså... Jag såg några andra hus på kartan. Ja, men fuck de där andra husen, Linn. Det räcker. Seriöst, du har ju lett oss ända hit till absolut ingenting. Jag tycker att vi går till närmsta väg. Ja, men... Alltså seriöst. Ja, vid närmsta väg så vet vi i alla fall att det kommer någon imorgon bitti. Här kan vi alltså- inte stanna. Vägen där 3 ska hämta oss, vi får gå hela natten om vi ska komma fram dit. Men vet du vad? Vi skiter i den här jävla kartan. Vi tar oss till närmsta väg istället. Det ska vi kolla upp. Husen är närmare. Inga jävla hus. Så jävla idiotiskt. Alltså, Therese kommer inte hämta oss förrän tidigast imorgon bitti i alla fall.
Alltså jag skulle gärna också gå till något hus. Om jag visste att det fanns något nära. Men vet inte om det ser likadant som det här rucklet. Kolla, det här har ju inte haft en lev... Alltså. Fucking Ola. Om jag går då? Nej, skärp dig nu Linn. Skärp dig nu. Bättre chans att hitta... Om du också går vilse, då måste vi söka upp 2 personer. Vi måste hålla ihop Linn. Fan alltså. Så jävla dumma. Vi följer efter Jasmin. Fan är det? Fan. Satan. Linn! Gå in i huset! Skynda in! Vad händer? In här bara, in i... Fan! Vad? Gå bara in hit, skynda er, det är någonting i skogen. Det är någonting som våg! Jag vet inte. Barrikera dörren bara, okej? Vad fan är det som händer? Men vad var det du såg i skogen? Det var någonting i träden och det var i kruntor. Det var Jag förstår inte vad du säger. Vad var det för något då? Hjälp mig bara barrikera Men vad dörren. var det för något Jag ska då? visa er, okej? Jag filmade. Hjälp mig bara stänga den här dörren. Men får jag något tungt? Tror inte det kan vara den då? De tog barnet eller? Jag tänker på barnvagnen och allting som vi såg där ute. Det är nog bäst att vi stannar här till gryningen. Hörde ni det där? Det där ljudet. Vad fan var det där? Det där ljudet. Det var det jag mycket hörde. Det gav. Men är du säker? Tänk om det är fler där ute då? Va? Vi måste ta oss in till något säkrare ställe. Men varför ska vi ta oss in för? Om den här kommer in genom det där hålet nu, då är vi helt på väg. Lägg av, nej, alltså jag orkar inte. Seriöst. Nej, jag orkar inte, Ola. Det här är för mycket, seriöst. Jag är också rädd. Men vi måste ta oss till säkerhet. Vi måste ta oss in. Jag tycker att vi ska vara kvar här vid ingången. Det kan finnas en utgång, det kan finnas någonting att åtminstone stänga en dörr. Det här är flickor här. Okej, men om vi tar oss till en säkrare plats, då måste vi vara kvar där, okej? Vad är det här för något?
fältsjukhus? Varför skulle det vara det? Jag vet inte mer. Vad fan har hänt här? Det är ett rum här. Kolla det här. Det är med gamla journaler. Vad är det här för ställe? Nej, vad fan. Är det på riktigt? Okej. Det finns ett bandspelare. En trasig. Kolla. Vad är det på? Jag vet inte, jag tror faktiskt bara batterierna är... Jag vet inte, men jag tror att det är batterierna som är slut. Linn, har du batterierna som Jocke kom med? Okej, ge mig dem. Linn, kolla. Kolla om det är lugnt. Ingen kommer. Fixa mig ljudet. Kolla här. Personens bakomliggande syfte. Jag har flyttat patienten till smedjan för isolering. Vi kan inte längre ta några chanser. Den maniska cellförändringen i läderhuden har givit patienten en viss sorts immunitet mot. Vad fan var det där? Som nu är fastspänd för sin egen säkerhet. En psykos som får patienten att äta köttet från sina egna lemmar är det första av sin sort vi stött på. Jag har uppmärksammat negativa beteendestörningar som kan påvisa att patienten fortfarande befinner sig i hysteri. Behandling krävs snarast. Inte Tore. Nu är det sista kindtänderna fallit ur och vi upptäckt ännu en medicinsk avvikelse. Nya tänder, likt tandraden av ett rovdjur, har börjat tränga igenom tandköttet. Patienten reagerar heller inte längre på tilldelad smärta och verkar göra sitt bästa för att undvika ljus. Vi börjar få slut på alternativ att behandla honom, men om det går så långt så finns det bara en sak att göra. Vad fan är det? Alltså, vi måste ut härifrån. Vi kan inte vara kvar här längre. Jag vill inte vara här längre. Jag måste sticka, förstår ni? Okej, vänta. Åt vilket håll går vi då? Åt vilket håll går vi då? Vi måste tillbaka till vägen. Men det var ju där den där grejen klättrade. Kom in. Den där grejen var ju uppe i trädet emot vägen. Ja, men då stack jag ifrån. Vi springer nu så kan vi ha en chans att hinna. Okej. Hörni, vänta. Jag tycker att vi går tillbaka till ingången och... Vänta. Jag tycker att vi springer som fan. Och vi stannar inte förrän vi har hittat hjälp, okej? Jo, men jag så barrikader.
Nej. Fan. Fan, den har varit här tror jag. En kamera? Det där är ingen av våra. Fan. Det finns batteri kvar. Allokinas sägner var sanna. Naturens varning om den ändlösa hungern är överallt i hela skogen. Fick med oss mot sin dotter. Hennes egna kött och blod. Och ni visste. Ni skickade ut oss hit fast ni visste att den varelsen var här. Fan ta er. Ni kommer väl få det ni vill ha. Jag hoppas att ni brinner i helvetet. Det här materialet kommer försvinna med mig. Ola, säg inte att de också var utskickade av VP. Jag vet inte vad han pratar om. Va? Alltså jag har inte ens någon aning om vars vi är. Jag vet ingenting just nu. Vänta, han snackade om att han åt typ sin dotter. What the fuck är det Fortsätt som spela. händer? Det är Therese. Nej, det är Therese. Va? Angelica. Sa han Angelica? Vi tar samma tid och samma plats. Lycka till nu då. Tack. Ha det bra. Hej då. Varför kallar de henne för Angelica för? Det är Therese. Okej, det här är inte bra. VP har lurat oss helt. Ta grejerna. Nej, jag stoppar den i ryggsäcken. Jag fattar ingenting. Alltså, Om du ens känna Therese. Det var VP som gav hennes nummer. Jag är så jävla lurad. Jag hade ingen aning om det. Det följde alla rutiner som ett vanligt jobb. Precis likadant. Fan vad dum jag känner mig. men vad fan, om inte Therese kommer att hämta oss nu, vad gör vi då? Ha? Therese, Angelica, hon kommer garanterat inte att komma. Alltså, jag tror inte ens det föll dem in att vi skulle överleva det. Men varför då? De behöver ju materialet, eller hur? Det vore ju skitdumt. Nej, de har exakt allt de behöver. Hur menar du? Vi har ju fjärrsänt varenda sekund. De har allt på sin fjärrserver. Helvete, just det. Stäng av livesättningarna på en gång. Ja, vi gör det. De ska inte få en sekund till. De har inte gjort någonting. De har legat i hela tiden och de har inte gjort någonting. Så jävla idiotiskt. Vad gör vi nu? Jag vet inte. Jag vet inte det bästa är. Det är min telefon. Jocke hade ju telefonen, eller hur? Varför skulle Jocke vara där nere? Jocke! Okej, men nu då? Kanske om vi får tag på telefonerna så kan vi i alla fall ringa på hjälp eller någonting, eller? Hur fan kommer vi ner? Jag får klättra ner. Nej, men gå inte själv. Men vad ska vi göra annars? Stå här? Det känns inte så roligt, men vi har inget val. Händer någonting så är i alla fall ni här och kan hjälpa mig. Okej, men försök att komma tillbaka i alla fall. Okej? Ola, ta det jävligt försiktigt.
Nej. Nej. Ola. Gick det bra? Jocke är död. Gud. Jocke är död. Gud. Blodiga jävla jacka är det nere. Vad fan ska jag säga till hans fru? Hans barn. Kan du lugna ner dig, Ola? Men Ola, det är inte ditt fel. Ola, det är inte ditt fel, okej? Jag skiter om den hör, men jag kan lika gärna dö också. Ola, det är inte ditt fel, okej? Ola, lyssna. Ola, lyssna. Vi alla här visste. Vi visste, okej? Redan från början. Det är inte ditt fel, okej? Vi visste vad vi skulle ge oss in på. Att det fanns försvinnanden och grejer, okej? Helvete. Vi måste... Fick du ta på en telefon? Vi måste ringa på hjälp, Ola. Vi har inte tid med det här. Förlåt att jag drog in i den här skiten. Förlåt. Lyssna, Ola. Lyssna. Vi visste att det var människor som försvann. Vi visste ju det från början, okej? Det var vi som bestämde för oss själva. Tänk på det också. Ola, vi alla är här för att vi valde att vara här. Men... Ola! Vi har inte tid med den där skiten nu. Vi måste ringa polisen. Okej, ta fram telefonen. Vart är telefonen? Telefonen är där, va? Fan. Åh. Tack. Fan, alltså. Hoppas de svarar. Hej, mitt namn är Ola Rönnqvist. Jag och mina vänner är i skogen någonstans i västra Norrland. En av oss är död. Vi behöver hjälp nu. Jag vet inte var vi är. Okej. Men skynda er då. Skynda er. Okej, jag klickar på den så fort det kommer. Yes. Vad sa de då? De ska skicka ett call-sms. Vadå? Det är sån här sms de kan spåra upp oss. Ett jävla sms, är du seriös? De hittar telefonen, var vi är genom det. Sämst. Bra. Mamma fick iväg det där smset så kan polisen spåra honom. Vi bara sprang. Vi såg någonting. Det var som två lysande ögon i mörkret. Det var något som jag aldrig har sett tidigare. Den bara skrek. Och vi skrek och Ola skrek. Och vi bara sprang. Och nej, han hade fått tag på Ola och vi bara sprang. Jasmin ville vända tillbaka men jag visste att det var för sent. Det fanns ingenting vi kunde göra.
Och vi sprang. Vi slutade inte springa förrän solen hade gått upp, och då kom vi äntligen fram till en väg och såg en bil. Det var första människan vi sett på. Det känns som en evighet. Minns inte så mycket mer. Vi bara flög in i bilen och kollapsade väl. Men vi var räddade, men Ola och Jocke, de kom inte tillbaka. Längs denna landsväg jag står efter hittades tidigare under morgonen 2 kvinnor hemmahörande i södra Sverige. Linn Söderqvist och en annan frilansfotograf. De har efter undersökning av vårdpersonal blivit överlämnad till polisen. Enligt obekräftade rapporter har de nu tagits in till polisförhör. Så kan vi berätta att hon, en kvinnlig kollega samt 2 män varit ute på ett längre reportage. Det vi däremot kan lägga till är att 2 andra personer saknas. Men polisen ska under eftermiddagen söka av platsen där man sist såg dem. Polisförhöret pågick ju i flera dagar. Och jag förstår fortfarande inte om det var så att de försökte leta efter Ola eller om de misstänkte mig. Allt kändes bara så jävla fel. För vi visade ju dem materialet, men ändå hittade de inte honom. Ja, jag tänker, hade inte min mobil varit urladdad så kanske han fortfarande hade varit här vid liv. Men efter att polisen letade igenom telefonen så upptäckte jag ett meddelande som är den här då. Jasmin, var är du någonstans? Kom tillbaka, hjälp mig. Det är döda kroppar överallt. Alla här, Jocke är här. Kom hit. Hjälp mig. Jag vet inte hur jag tar mig ut. Hjälp. Kom hit. Jag förstår fortfarande inte varför de inte trodde på oss. Men du hör ju honom. Vi ville ju faktiskt gå tillbaka och hämta dem. Jag ville det. Jag försökte. Nej, egentligen gjorde jag ingenting. Jag lät rädslan ta över och jag sprang därifrån. Jag bestämde mig för att lämna dem istället. Istället för att rädda mina vänner. Polisen har sökt av platsen som kvinnorna uppgett, men däremot finns ingenting som styrker deras historia. Polisen, de har redan varit på plats. De har genomsökt, säkrat. De har inte funnit några som helst kroppar. Däremot finns ingenting som styrker deras historia och polisen avfärdar den som osanning. Det finns kvinnor i vårt samhälle som genomlider rena helveten. Och tack vare Linn Söderqvist och Jasmin Mastaki sjunker deras trovärdighet. Nej, men den här historien är helt obegriplig om du frågar mig. Vad vi har här, det är 2 stycken kvinnor som har tagit en tragisk händelse och försöker själva slå åt sig 15 minuter av berömmelse och sätta sig själva i centrum. Att någon ens har mage till att utnyttja en sån förfärlig och tragisk händelse för att få publicitet och för att få uppmärksamhet, det är bortom all förlåtelse och det kokar inom mig bara av att tänka på det. Då skulle jag yrka för en mordrättegång. Medieföretaget som de säger sig ha blivit anlitade av, det existerar ju inte. De har tagits in till polisförhör enligt rapporter. Jag kan tyvärr inte uttala mig om vad de har sagt i förhör, men jag kan tillägga att deras historia inte varit helt överensstämmande med vad vi misstänker ska ha hänt. Men ni hör ju hur det låter. Deras historia håller ju inte. Att de inte är fortsatt häktade tycker jag är olyckligt. Jag tror att bevisen har en möjlighet att hålla för en fällande dom.
Men att någon skulle tro på den här historien är fullständigt vedervärdig. Jag har fått ta del av videobanden som beslagtogs av polisen efter de 2 journalisterna att de återfanns. Om vad de fångat skulle visa sig vara sanning skulle de här personerna ha gjort en av de största upptäckterna hittills. Vi kan inte utesluta att de 2 männen håller sig gömda för att skapa en sensationell historia tillsammans med överlevarna. När jag och min sambo hittade dem där efter vägen så var de uppskrämda. Vad filmmaterialet visade bland annat symbolen för naturens varning angående den ändlösa hungern, som bara tidigare påträffats i Nordamerika. Vad man senare tycks skåda i materialet är den mytologiska. Men i brist på bevis så släpper man nu de båda kvinnorna. Vad som har hänt är oklart. Det är som om historien upprepar sig. Ja, precis som när kvinnan, Ulrika, först försvann så görs ingen genomtänkt förundersökning. Vi har presenterat mängder med bevis men utredningen står helt stilla. De har ignorerat allt vi lagt fram och anklagat oss för att ha orsakat Ola och Jockes död. Vi har timmar med material men tydligen räcker det inte. Om vi bara hade fått tag på materialet från den där andra gruppen så kanske det hade varit annorlunda. Och då hade vi kunnat bevisa vem som anlitat oss och vilka som verkligen står bakom det här. Folk som tittar på det här kommer att kalla det vi gjort för en dokumentär för att bevisen är undanröjda och manipulerade. Vem skulle tro på oss? De har sin egen agenda. Vårt öde var bestämt långt innan våra kameror började rulla.